Hej, jag heter Matilda. Och jag heter Alicia. Och vi är två 19-åriga som kommer från Småland. Och under det senaste året så har vi gått en bibelskola som ligger utanför Örebro som heter Götabro bibelskola. Och vi har 3 månaders praktik här nu under våren i Dream Center. Och vi har fått möjligheten nu att få dela med oss av vad påsken innebär för oss eller få liksom dela ett ord om påsken. Så vi är så tacksamma för den här möjligheten. Yes. Ja, påsken ligger då bara runt hörnet tills nu. Och detta innebär ju att Jesus är uppstånden. Och det är ju en sån fest. Och vi ska få se på påsken med sån glädje och sån tacksamhet. Så denna predikan eller det kommer handla om, det jag ska dela med mig av just nu, handlar just om uppståndelsen av Jesus. Så genom uppståndelsen av Jesus innebär det att synden är besegrad, döden är besegrad och ondskan är besegrad. Döden har inte längre någon makt eller kraft, och döden kunde inte ens hålla kvar Jesus. Och det är en sån fest, och det är verkligen en sån gåva att vi får tillgång till detta. Så vi kommer börja, jag kommer läsa mycket ur Bibeln idag. Så vi kan börja med att ta upp våra biblar, och vi kommer hänga mycket i Lukas 24. Framför allt, men vi kommer också läsa lite från Lukas 23. Så jag kan berätta lite som hände innan. Jesus har då dött, han har korsfäst på ett kors. Och när Jesus hade dött så var det en man vid namn Josef som kom för att bära ner Jesus från korset. Så han fick uppgift att bära ner Jesus från korset och lägga honom i graven där han skulle få läggas och lindas in i linnetyg. Och detta skedde då på förberedelsedagen, vilket är dagen innan sabbaten. Och sabbaten kommer alltid på, eller nu kommer den alltid på en lördag. Så detta innebär att förberedelsedagen var på fredag när Jesus korsfästes. Så vi kommer läsa nu från Lukas 23, vers 55-56. Och där står det: kvinnorna som hade kommit med Jesus från Galileen följde efter och såg graven, hur hans kropp blev lagd där. Sedan återvände de hem och gjorde i ordning väldoftande kryddor och oljor. Och under sabbaten var det i stillhet efter lagens bud. Och detta innebär ju att sedan återvände de hem och gjorde i ordning väldoftande kryddor. Det innebar ju att kvinnorna var inte klara med förberedelsen av Jesu kropp. Så det innebar att de behövde komma tillbaka till graven efter sabbaten. Så då kan vi fortsätta att läsa i Lukas 24, vers 1-3. Och där står det: den första veckodagen kom det tidigt i gryningen till graven med de väldoftande oljorna som de hade gjort i ordning. Och då fann de att stenen var bortrullad från graven. De gick in, men de fann inte Herren Jesu kropp. Och det är ju så fantastiskt typ hur de inte var förberedda på att Jesu kropp inte skulle vara där. Så man kan tro att kvinnorna trodde troligtvis att någon hade tagit kroppen, för att det är den första logiska tanken, att någon måste ju ha tagit kroppen. För att de förväntade sig inte att Jesus hade uppstått. Det var ingen som stod utanför graven och väntade på att Jesus skulle komma ut därifrån. Men trots det så hade ju Jesus sagt det till hans lärjungar, till kvinnorna. Redan i Lukas 9, vers 22, så hade Jesus sagt, så här står det: och han sa det, människosonen måste lida mycket och bli förkastad av de äldste och överste prästerna och de skriftlärda. Han måste bli dödad och på tredje dagen uppväckt igen. Så det är så otroligt typ hur Jesus har redan nämnt detta långt innan han korsfäst. Men det var ju ingen som kom ihåg att Jesus hade sagt efter tredje dagen. Så ingen stod ju där och väntade, och de blev häpnade över vad som hade hänt. Så Jesus har då uppväckts, han har uppstått. Så vi kommer nu gå vidare till Lukas 24, vers 36-38. Och där står det när Jesus kommer till lärjungarna för första gången efter uppståndelsen. Och där står det, nu ska vi se här. Men det talar om detta. Medan det talade om detta stod Jesus själv mitt ibland dem och sa det till dem: frid vare med er. Uppskakade och rädda trodde de att det var en ande de såg. Men han sa det till dem: varför är ni så oroliga? Varför kommer det upp tvivel i era hjärtan? Jesus dyker upp från ingenstans. Han bara plötsligt står mitt i rummet bland lärjungarna. Och
det första lärjungarna känner är rädsla. Rädsla för vem som står där. De känner inte ens igen Jesus. Utan de bara fylls av så mycket rädsla. Och det är så fantastiskt typ, hur Jesus bara mitt ibland dem plötsligen ställer sig där. Men Jesus bjuder också dem på mat för att visa att han är mänsklig fortfarande. Han är ingen ande. Han tar del av deras gemenskap och äter så att de får se att det faktiskt är Jesus som står där. Och uppståndelsen kan beskrivas som själva nyckeln till den kristna tron. Om uppståndelsen inte hade ägt rum, det innebär att det kristna budskapet har förlorat all sin mening. I första Korintherbrevet, kapitel 15, vers 14, så står det. Men om Kristus inte har uppstått, då är vår predikan meningslös och även er tro meningslös. Det spelar ingen roll. Om Jesus inte har uppstått, då betyder ju detta ingenting. Men nu när Jesus är uppstånden, så är Jesu löfte idag att han ska göra allting nytt. Det ska komma en dag när det inte finns några mer tårar, sorg, lidande eller död. Utan Jesus har besegrat det. Uppståndelsen av att göra saker nytt har redan börjat idag. Och han kan få göra det i ditt liv och han kan få göra det i mitt liv. Så Guds rike börjar redan här och nu. Så jag tänker rada upp fyra punkter som är konsekvenser till som uppståndelsen har idag. Så punkt ett är uppståndelsen säger till oss att våra relationer kan få återupprättas. När Jesus hade uppstått i Lukas 24 så besöker han ju sina vänner först. Varför? För att han vill upprätta deras relation. Efter Jesus hade dött så var det många som flydde från honom trots att han hade berättat sanningar sedan innan. Exempelvis är ju bara Petrus. Petrus valde att förneka Jesus tre gånger trots att han var en av Jesu närmaste lärjungar. Men Jesus kom inte tillbaka för att döma honom eller för att tillrättavisa honom utan för att snarare upprätta den relationen som de hade genom gemenskap. Genom gemenskapen vid ett bord de åt mat tillsammans istället. Och samma sak gäller det med vår relation med Gud. Jesus bad din och min synd för att vi skulle få bli fria till att ha en relation med Gud igen. Det visar på hur mycket Gud älskade dig och mig och älskar oss och hur mycket du betyder för honom. Och vi kan läsa i första Petrusbrevet 2:24. Där står det så här. Han bar våra synder i sin kropp upp på korsets trä för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår är ni helade. Genom att han dog på korset så har vi fått bli helade. Och det är en sån förmån. Punkt 2. Rädsla kan få försvinna. När Jesus dyker upp från ingenstans i Lukas 24 så blir ju alla förskräckta. Alla blir rädda. Och Jesus säger till dem, varför är ni rädda? Och jag tror inte att Jesus säger det för att minimera deras rädsla. Utan snarare visa förståelse och han säger det med en lugn röst. Det är som när Jesus var mitt i stormen med sina lärjungar och Jesus ligger och sover i båten. Och lärjungarna i ren panik och fyllda av rädsla väcker Jesus och frågar, varför sover du? Men Jesus svarar dem, varför är ni rädda? Och jag tror verkligen att han säger det med en sån lugn och fridfull röst och inte för att döma dem. Men utan bara för att ställa frågan. Och jag tror att Jesus vill påminna oss om att han vill vara med mitt i båten. Han är med oss i båten och genom uppståndelsen så vill han påminna oss om att han är med i vår rädsla. Rädslan att förlora sitt jobb eller rädslan att bli sjuk eller rädslan för framtiden. Där mitt i den båten så vill Jesus vara med. Och Jesus förstår att vi är rädda för sådana saker. Men han säger, jag vill vara med i den rädslan. Jag vill ta del av den för att vi ska förstå att Jesus är så mycket större än våra bekymmer och våra rädslor. Och Jesus säger, frid lämnar jag kvar hos er. Och jag ger inte det som världen ger, utan känn ingen oro och tappa inte modet. Och det är någonting vi får påminna oss om och om igen. Punkt 3 är, hoppet kan uppväckas. Döden är besegrad och Jesu löfte om att han ska komma tillbaka händer. Jesus kommer tillbaka. Världen är inte kapabel att ge det hoppet som vi behöver. För att han lever så kan jag möta morgondagen. Jag kan se på morgondagen med hopp.
Och för att han lever så kan all rädsla få försvinna i mitt liv. För att jag vet att han håller framtiden och jag kan lita på att det kommer vara gott. Vårt hopp ligger inte vad den här världen har att erbjuda utan i vad Jesus har gjort och vad han har lovat. Punkt 4 är drömmar kan få återupplivas. Jag vet inte hur morgondagen ser ut och vi lever just nu i en pandemi vilket är svårt att kanske missa. Jag vet inte när jag kommer få kunna krama om mina äldre släktingar eller när vi kommer kunna mötas en större grupp. Jag har ingen aning, men jag vågar ändå att drömma om att den dagen kommer att komma. För Gud har skapat oss med förmågan att kunna drömma och Gud har gett oss kraften att kunna följa de drömmarna också. Uppståndelsen säger att gamla drömmar kan återupplivas. Jesus säger, se jag gör allting nytt. Jag är själv en person som drömmer ganska mycket och har tendensen att drömma väldigt stort. Och det kan absolut leda till besvikelse, men jag har också fått se mirakel ske och bönesvar ske på grund av att jag vågar drömma stort. Exempelvis är ett sånt bönesvar att jag står här och får ha min praktik här i Dream Center. För i förra året i april så valde jag att söka in till en annan bibelskola. För jag upplevde att jag har alltid haft en längtan att åka utomlands. Och kände väl att det kändes väldigt drömmigt att åka utomlands. Men i juli förra året så kände jag bara hur min längtan efter att åka utomlands inte samspelades med Guds. Så jag började ifrågasätta mitt val av bibelskola. Så jag upplevde att Gud bad mig att stanna kvar i Sverige och söka en bibelskola i Sverige. Så jag hade koll på Göteborg då. Så jag sökte in till Göteborg i juli förra året, vilket var alldeles för sent. Men jag bad och jag drömde om att jag skulle få komma in. Och jag bad ständigt men fick svaret att jag hamnade på reservlistan, vilket var en sån sorg för mig. Så tiden gick och jag bad och jag lovsjöng och bara fastade inför Gud för att liksom få den här drömmen att gå i uppfyllelse, att jag skulle få komma in på Götabro. Och en vecka in i bibelskolåret så fick jag bönesvar att jag hade kommit in. Så jag kom dit, bara några dagar senare så befann jag mig på plats. Jag kom senare, men med drömmen blev uppfylld. Så det jag bara vill säga till dig är att våga drömma, för Jesus hör bön. Så de här 4 punkterna är vad uppståndelsen kan få betyda idag. Och det är viktigt att påminna oss om att Gud ansåg att du var så viktig och så värdefull. Så han valde att låta sin son Jesus dö på ett kors för att du skulle få chansen att leva ett liv i frihet. I en nära relation med Gud. Vi är nu fria från skuld, från rädsla, men vi är också frihet att lära känna Gud själv. Frihet att älska sina medmänniskor, frihet att drömma och frihet att förändra, men också bli förändrade själva. Så jag kommer avsluta nu med att bjuda in till en väldigt enkel bön om man vill ta emot Jesus eller ta emot Gud. Så du kan säga efter eller bara lyssna på bönen. Jesus, jag är ledsen för de saker jag gjort fel i mitt liv. Snälla förlåt mig. Jag vänder mig nu bort från detta och vänder mig till dig. Tack för att du dog på korset för mig så att jag kunde bli förlåten och satt fri. Tack för att du erbjuder mig förlåtelse och din ande som gåva. Jag tar nu emot den gåvan och kom in i mitt liv genom den heliga anden för att vara hos mig för alltid. Jag lägger mitt liv i dina händer. I Jesu namn. Amen. Jag vill läsa från Andra Korinthierbrevet 5:14-17 och dela några tankar utifrån det med er. Där står det så här. Kristi kärlek driver oss, för vi är övertygade om att en har dött för alla och därför har alla dött. Och han dog för alla för att de som lever inte längre ska leva för sig själva, utan för honom som har dött och uppstått för dem. Därför känner vi inte längre någon på ett ytligt sätt. Även om vi har känt Kristus på ett ytligt sätt känner vi honom inte så längre. Om någon är Kristus är han alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit.
Jesus har dött för att vi inte längre ska leva för oss själva utan för honom som har dött och uppstått för dem. Jag tycker att detta är en sådan utmanande och talande bibelvers. Denna vers säger att vi inte längre ska leva för oss själva utan för Jesus. Och det är en vers som har fastnat i mitt hjärta den senaste tiden. Jesus har dött för mig. Hur kan jag då välja att leva mitt liv för honom? Jag som många andra tror jag att det är väldigt lätt att känna att man fastnar i att man bara lever för sig själv. Vårt mindset är hela tiden, hur ska jag lyckas bäst? Eller hur ska jag se bättre ut? Vad kan jag göra för att människor ska tycka om mig mer? Och så vidare och så vidare. Vi strävar efter att fylla våra behov av bekräftelse från andra. Men vi märker ganska snabbt att vårt jag aldrig blir nöjd. Utan alltid strävar efter något mera. Och denna bibelvers utmanar oss till att byta ut vårt jag. Och byta ut det mot Jesus istället i våra liv. Och vad händer i oss om vårt jag skulle bli mindre och Jesus skulle få bli större? Att få ändra det perspektivet. Jag vill dela lite tankar kring detta som jag har haft på senaste. Jesus säger i bibelversen här att vi i Kristus är en ny skapelse. Det gamla är borta och något nytt har börjat. Jag kan berätta, i fredags så var jag på en föreläsning av Marcus Olsson, om ni känner till vem han är. Och därifrån så tog jag med mig en väldigt viktig sak. Han sa att det finns en lögn som är väldigt vanlig i kyrkan. Och han sa så här: är det Jesus eller är det döden som är vägen till himlen? Vad är svaret? Jo, Jesus såklart. Varför tror vi då att himlen först börjar när vi dör? Himlen är ju dels en plats till Gud, men också i Gud. Himlen är inte bara en väntan på något som kommer sen, utan himlen är här och nu. Tack vare den helige ande så kan vi få en försmak av himmelriket. Och det tror jag är väldigt viktigt att påminna sig om. För om Jesus dog på korset bara för att han skulle rädda oss, varför är vi inte i himlen redan nu? Jag tror att vi är kallade till att ta ner himlen hit till jorden. Men hur kan vi då få detta att bli konkret i våra liv? Jag har 3 stycken punkter som jag skulle vilja skicka med kring detta. Jo, för det första, för att leva med Jesus i fokus så tror jag att vi behöver tänka mer på Jesus. I Josua kapitel 1, vers 8 så står det så här. Det är Herren som talar till Josua. Låt inte denna lagbok vara skild från din mun. Tänk på den både dag och natt så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Då ska du lyckas på din väg och då ska du ha framgång. Nyckeln till att låta Jesus få genomsyra våra tankar, det är att fylla på med Guds ord. Vi behöver börja öppna vår bibel. Det vi fyller oss med är ju det som formar oss. Och jag tror för att hålla blicken fäst på Jesus istället för oss själva, så behöver vi fylla på av Jesus. För allt som inte matas, det slocknar med tiden. Och C.S. Lewis har sagt så här: om du läser historien så kommer du se att de kristna som gjorde mest för den nuvarande världen var de som tänkte mest på den kommande världen. Det är sen kristna har slutat tänka på den kommande världen, de har blivit oeffektiva i denna världen. När vi tänker på evigheten och Jesus så kommer det att tvätta bort synd från våra tankar. Vi är inte av denna världen. Jesus ska komma och hämta oss från denna värld. Himlen är vårt hem. I Johannes 16, vers 33 så står det:
här i världen så kommer ni att möta bedrövelser. Men var vid gott mod. Jag har besegrat världen. För det andra så tror jag att vi behöver längta efter att bli mer lika Jesus. Jag tänker på när Jesus tvättade lärjungarnas fötter. Jesus tjänade andra människor. Jesus själv, universum och jordens skapare, kom till jorden som en tjänare. Jesus kom inte för att bli betjänad, utan för att tjäna andra. Och Gud kallar oss till samma sak, att tjäna andra människor. Jesus säger i Matteus 25, vers 45. Där står det, jag säger er sanningen. Allt vad ni inte gjort av en av dessa minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Dream Center har blivit en plats för mig där jag verkligen har fått utmanas i att tjäna andra människor. Att älska andra i ord och handling. Jesus kallar oss till att göra det. Och det står i bibelversen som jag läste innan i andra Korinthierbrevet 5 och 14. Att kärleken från Kristus driver oss. När vi fyller på med Jesu kärlek i våra liv så driver den oss till att vara mer lika honom. Och att tjäna och älska andra människor. För det är svårt att älska i egen kraft. Vi behöver fylla på med Jesu kärlek där. Den tredje och sista punkten jag vill säga, det är att våga lita på Jesus. Att våga släppa kontrollen. Att förstå att livet, det handlar inte bara om mig. Det handlar om Jesus. Och det är en sån befriande tanke. I Kolosserbrevet 3 och 2 så står det, tänk på det som är där ovan, inte det som är på jorden. Vi har fått livet som gåva och det händer något när vi vågar överlämna våra liv i Guds händer. Jag tror att det är bara det vi överlämnar till Gud som Gud också kan göra något med. Vi människor vill ha kontroll och vi vill att allt ska ligga i våra egna händer. Och oro kommer ur att vi tror att allting hänger på oss. Men Gud är den som har kontrollen. Han är den som tar hand om oss. I Matteus 6:34 så står det, bekymra er alltså inte för morgondagen. För morgondagen bär sitt eget bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Gud håller världen i sin hand. Han slutar inte jobba bara för att vi gör det. En låt som har funnits med mig senaste tiden på bibelskolan heter Inte längre jag och är skriven av Pionjär. Det är en fantastisk låt och refrängen går så här. Jesus, jag släpper taget. Ge dig all kontroll. Nu får du vara Gud. Jag vill lämna allt jag har till dig. Det är inte längre jag utan du som lever i mig. Inte längre jag utan du som lever i mig. Det är en textrad som har verkligen fastnat i mitt hjärta och hjälpt mig att få ett högre perspektiv. Att Jesus bor i mig, han vill verka i mig. Jag behöver inte förlita mig på mina egna prestationer utan jag behöver bara förlita mig på Jesus. Han bor i mitt hjärta. Och där längtar jag efter att få bli ännu mer använd av Gud. Jag tror att hemligheten är inte vad vi gör för Gud, utan vad Gud gör i mig och genom mig. I psalm 127, vers 1 så står det, om inte Herren bygger huset så bygger arbetarna förgäves. Vi kan få vila i hans frid i att det handlar inte om oss utan det handlar om Gud. Det är inte vi som behöver göra jobbet. Gud verkar i oss. Och som avslutning så vill jag verkligen bara uppmana till att lyssna på denna låten. Inte längre jag. Lyssna på texten och låt det få bli en bön till Jesus den här dagen. Tack så mycket. Herre, jag nu inför dig, Gud. Med det liv jag byggt i mig själv. Ofta i högmod så har jag gått. Till slut fick jag skörda precis vad jag sått. Trodde jag kunde klara av allt alldeles själv.
Nu är jag här och på knä så ber jag om hjälp. Jesus, jag släpper taget, ger dig all kontroll. Nu får du vara Gud, jag vill. Jesus, som får leva.